Maria Montazami om ensamheten, makens frånvaro, inte så att vi träffas. Maria och Cameron Montazami har varit gifta i över 30 år och har 4 barn tillsammans. Nu berättar Maria om äktenskapet och att de börjat umgås allt mindre. Under veckorna är jag ganska mycket ensam, säger hon i en ny intervju med Amelia. Maria Montazami, 57, slog igenom med dunder och brak i svenska Hollywoodfruar. Tillsammans med maken Cameron Montazami, 63, fick tittarna följa deras liv ihop med barnen Sara Montazami, Hanna Montazami, Emma Montazami och Nicholas Montazami. Maria och Cameron har varit tillsammans i 36 år, varav 33 år som gifta. Maria har tidigare berättat hur de lyckats hålla relationen vid liv. Mest tror jag att det handlar om att man skrattar och accepterar varandra som man är. Jag vet att Cameron älskar att jobba. Okej, go. Jag stannar här och lagar mat. Jag kräver inte att han ska dammsuga. Det fungerar för oss och vi har vårt system, sa Maria till Amelia för en tid sedan. Maria Montazami om att glida ifrån Cameron. Under årens lopp har Cameron alltid varit den som jobbat och tjänat in pengar för att försörja familjen. Marias ansvar har varit att sköta hemmet och alla bestyr med barnen. Idag är barnen stora och har flyttat hemifrån, men trots det så har det lett till att Maria och Cameron umgås allt mindre. Cameron och jag har varit tillsammans i över 36 år. Livet rullar på. I söndags var han och jag ute med båten, han grillade hamburgare och jag satt med hundarna. Vi har det jättebra. Han jobbar hela dagarna, går till gymmet och sedan kommer han hem. Det är inte så att vi träffas och tar en lunch. Mest tid ihop har vi på morgnarna och helgerna, säger hon i en ny intervju med Amelia och fortsätter. Under veckorna är jag ganska mycket ensam. Jag älskar att pyssla i trädgården och har köpt en metallsticka som man sticker ner i blomkrukan för att se om jorden är torr, medium eller blöt. Tidigare dog blommorna jag köpte, men nu blomstrar allting. Marias kärlekssaga med Cameron Montazami, så träffades de. Maria och Cameron har alltså varit gifta i 33 år och det hela började på sent 80-tal i Los Angeles. Då jobbade Maria som au pair men upptäckte ganska snabbt att familjen hon arbetade hos var involverade i skumma affärer så hon sa upp sig. Hon sökte då istället jobb som servitris och restaurangens chef var ingen mindre än Cameron Montazami. De två skulle snart bli ett par, men det var inte kärlek vid första ögonkastet. Det enda jag kunde tänka på var hans håriga armar och händer, har Maria berättat i en intervju. Men kärlek blev det och nu, 36 år senare, är den starkare än någonsin.